Nu är det snart klart. Vi ska flytta. Next8 HQ kommer flytta från Södermalm. Och i den här videon så kommer du få reda på varför vi flyttar, vad som var bra med att sitta här, vad som var mindre bra och vad vi ska göra istället. Och hur du kan relatera det här till dig som entreprenör. Så Robert, du kanske kan komma ner. Så, nu ska du få reda på vad det är som gör att vi flyttar, varför vi har stannat så länge och vad du kan tänka på att lära dig av det här som entreprenör. Så hela det här stället, vi är ju idag på Next8 12 personer och det betyder ju att vi har 420 kvadrat i tre rum på 12 personer. Och det är fint tycker jag, för att det är så många ställer. Den här ramlar av hela tiden. Jag vet inte hur jag ska få det här att funka, men det som jag vill säga kopplat till det här, det är ju att det är ju fine med 12 personer på den här ytan. Många skulle säga så här, oj, det är för stort. Ja, men vi maximerar inte för yta per människa, utan vi maximerar för att det här ska vara ett bra häng här. Häng för personalen och teamet att kunna jobba tillsammans och se det här mer som en studio, som en verkstad. Men också för häng med våra kunder och använda det här till kundevent, men också för kunderna med att göra stora livesändningar. Vi har gjort Breakit 24, den här 24 timmars livesändningen, två gånger härifrån bland annat. Sen märkte vi att efter pandemin så hade vi svårt att få människor att faktiskt komma tillbaka, och det skulle vara roligt. Folk har börjat adoptera nya vanor och jag tycker det är toppen för mig, eftersom jag vill skapa flexibilitet för mitt team och det är den vägen som vi gillar att gå. Det som blir så spännande här då, det är ju att när du sitter här nere var min plats då. Här har min dotter också ritat en fin bild på hur jag ser ut. Står det Johan här. Det är en väldigt fin bild. Här är min plats här. Och så sitter vi och jobbar här. Hallå! Så här har det sett ut vid många tillfällen. Helt ensam här. Och du blir ju fördelat på en, två eller tre personer. Om resten jobbar hemma, ja, då blir ju 420 kvadrat. Ja, det blir ju knäppt, eller hur? När vi fick möjligheten då att göra en bra överenskommelse med fastighetsägaren som har varit grymt bra i det här, så tänkte vi, okej, men om vi börjar om från ruta noll här, hur kan vi göra någonting annat som verkligen passar där vi är nu? Och där vi är nu, ja, då innebär det att vi kommer att vara på Hötorgs, i ena Hötorgsskrapan, på ett ställe som heter Helio. Jag tycker det verkar hittills grymt på 18:e våningen. Så den delen som vi har, ja, men den är ju ganska, ja, den kommer vara ganska liten. Men samtidigt då så får vi tillgång till massa studios, vi får tillgång till många olika typer av mötesrum. Och det jag specifikt gillar med den här lösningen som vi har valt är att det är väldigt designigt och kommunikationsmässigt som passar in i den typen av verksamhet som vi har. Den stora skillnaden här som jag ser fram emot också, det är ju att faktiskt vara, för att just nu så är vi mitt emot Hammarby Sjöstad, eller på södersidan av Hammarby Sjöstad, men på Södermalm då, och få igen vara tillbaks i city kommer ju vara väldigt roligt. Jag tycker också ur ett entreprenöriellt perspektiv. Nu ringer det någon från Danmark här. Hallå? Hallå? Nej. Vad jag också tycker är intressant ur ett entreprenöriellt perspektiv, det är ju att vi går in vad som troligen är en lågkonjunktur är just nu där vi är. Att spara jämfört med den nya överenskommelsen som vi skulle ha gjort om vi hade suttit kvar här, ungefär 1,5 miljon om året. Och tittar man på kontraktsvärdet som var innan det första kontraktet vi skrev på, det var någonstans i runda slängar 7 miljoner i kontraktsvärde, och den flexibiliteten som vi har idag, det är ju några 100 000 som är kontraktsvärdet på det som vi har i nya upplägget. Och personligen så tycker jag det är oerhört mycket mer modernt att betala för tillgång istället för någonting annat. När vi behöver skala upp för de eventen och de avväsna och alla såna här grejer som vi brukar göra, ja, då får vi tillgång till det och kan skala ut det då, men inte behöva använda det när vi inte använder det, vilket ju är fallet med det här då. Du ska snart i någon annan video få vara med och se hur det här kommer att se ut. Nu kan vi se, vi har ju rivit ner här. Här
ska ju städas här nu, sen lämnar vi idag. Här var ju den berömda goldboarden, den är mera borta. Var någon som köpte den, det är jäkligt sjukt att de köpte den här goldboarden. Men kommer någon annan ha en goldboard? Och vi är också samma rirare. De köpte köket. Så stod de här, det var en jättestor marmorskiva här som kostade multum. Så har de liksom, det var några som hade en byggfirma som tjackade hela den här grejen. Och så står de som ska lyfta här. Och Erik som vi har som hjälper till med lyften, han bara hör så här. Då går ju den här stora marmorskivan, den går ju av på mitten här. Så det var ju inte så lyckat för dem. Men det var ju så kallad RH-garanti på det där, runt hörnet-garanti. Och sen så får vi se här hur det blir här, om vi överhuvudtaget får ut den här flygen. Jag tror att den är så tung och komplicerad och jag tror inte den är värd så, den är värd några tusen lappar. Så att jag tror att den får nog pensionera sig här. Jag funderade på om vi skulle göra en sån här falling down video där man hade riggat med några grejer i taket och liksom kastat ut den här genom fönstret här. Pang! På något totalt psykbryt. Men ja, det blev för spårat, så det får bli någon annan gång. Får skicka ut någonting ur Hötorgsskrapan istället. Nej, det får man inte göra. Stay tuned då för mer grejer från nya miljöer. Och tack så mycket för att du är med och är prenumerant och följer YouTube-kanalen och det innehållet som vi skapar här. Och vi ses snart i flödet.